så jag står här. Jag tycker det är kul att jobba med Linus. Det kommer nog gå bra. Alltså jag vill inte vara elak så, men hon verkar vara lite så här svagare kort. Var modig. Ja, och lugn. Yes, hon är lite mesig tycker jag. Så att får tuffa till henne lite. Varför gör man det här? Vad gör man sånt här för? Jag öppnar dörrarna. Okej, kom igen nu. Ja, du kan gärna gå ett steg för om du polar mig. Åh, jävlar. Här. Här, vi ska upp här. Jaha. Yes. Här är platån. Ja. Det är blött här, det är halt. Ja, shit, det är halt. Vi kommer halka ner i vattnet. Åh, gud. Okej, är du beredd? Kom igen. Nej, det var inget här. Jo, här är vattnet. Jaha. Åh, fy fan, det är ormar här i. Nej, är det? Ja, jag tror det. Okej, men vi tar det bara lugnt. Ta det jävligt lugnt nu. Jag har inte vågat stoppa ner fötterna än. Hur djupt är det? Nej, det är inte alls djupt. Kan man gå över? Kan man, ja, man kan skippa över. Den. Jag vill inte ta i de här djuren alltså. Jag vill inte ta i, jag är okej, så jävla rädd. Vi ska ta från det här va? Ja, vi ska ta. Men för fan. Mamma! Okej. Jag är så jävla rädd. Vad gör du? Shit alltså. Vad fan är de? Men vars, alltså hittar du här, dem? Här, kom hit. Men jag vill inte, jag vill ju inte. Alltså. Där var den. Vad gör du? Gud, för fan alltså. Beten. Där var den. Gud, men alltså, jag orkar inte mer. Nu har jag den, det är en ål. Vad är det för någonting? Det är en ål tror jag. Ål? Kan jag gå upp? Kan du gå upp? Gå upp, fort. Va? Linus, gå upp, jag har ett djur. Nej, jag håller in i vattnet, då dör jag inte. Shit, det här gick inte alls alltså. Jag måste ju upp alltså, ska jag hoppa så här eller va? Åh, herregud. Det här var det roligaste jag sett. Ska jag ta dig och stoppa i akvariet? Kom igen nu. Alltså, herregud. Ge en slang. Åh, fy fan. Åh, vänta. Så, tryck upp mig. Tryck upp. Roppen, nu tar jag djur till dig. Men jag var lite modig som hoppade upp, kände jag i alla fall jag inte ville ta på Linus, nu har jag en. Ah! Ta den, jävlar. Och tappa den inte. Tappa den inte. Nej, den är i akvariet nu. Och när det där jävla krypet kommer ut så dör jag. Linus. Ja? Här. Ta den, jag halkar snart. Vänta. Tappa jag tappar den. Nej. Jo, den försvann. Vars? Jag tappar den på baken. Dör. Fan i helvete. Jag känner att jag... Jag mår inte bra. Nej. Det är någonting som klibbar sig. Klibbar sig? Ja, typ en orm. Oh. Finns det med ålar där nere? Ja, jag kan. Har du tappat den? Ja. Okej. Okay. Här. Har du? Här. Den. Och så går du till akvariet. Så! Ja, vad bra. Ja. Kom hit nu. Du, här, känner du mina händer? Ja. Kom igen, Angelic. Det här gjorde du skitbra, känner jag. Kom hit. Nej, det är inte det. Herregud. Så är vi klara nu? Jag kan åka ner. Herregud. Linus var nog mer rädd fyren. Han tyckte det var jättehänt. Ända tills vi kom ner dit och jag började röra de här ålarna. Så gick det jättebra tycker jag. Fast sen blev det ju tvärtom. Vad gjorde du? Gud för fan alltså. Beten. Där var den. Men fan. Vem får inte panik ibland?